15. Klockan slår 9 och nu drar vi igång Aktuellt. Vaccinationstakten i Sverige bromsar in. Över 1,2 miljoner svenskar har inte tagit den första dosen. Det finns fortfarande en hel del potential för död och elände i den här pandemin. Könssegregation och ekonomisk brottslighet. Römosseskolan skulle ha stängts imorgon, men så blir det inte. Jag tycker att det är otroligt allvarligt att man inte bara har stängt ner Römosseskolan efter allt som har varit och inte tillåtit naturligtvis samma personer att starta en ny skola. Utbildningsministern svarar i Aktuellt. Honestly, it's shocking, you know, that she's missing. Vart har den kinesiska tennisstjärnan Peng Shuai tagit vägen? Hon anklagade en politiker för sexuella trakasserier, sen försvann hon. Välkomna till oss här på Aktuellt. Ja, vaccinationstakten i Sverige håller alltså på att avta. Nya siffror visar att drygt 1,2 miljoner svenskar över 16 år inte har vaccinerat sig med ens en dos. Ja, beräkningar som Region Stockholm har gjort visar att ytterligare 5 400 svenskar riskerar att dö fram till sommaren på grund av covid-19. Det här är ett värsta scenario, ska vi säga, men det kan bli verklighet. Vaccinationsarbetet går framåt, men går ganska sakta framåt just nu. Och med tanke på vad som händer i omvärlden så tycker vi att det här är ett viktigt område att peka på. Att här behöver vi få till en accelererat vaccinationsarbete. Ja, oron växer för att de ändå ganska många som inte är fullvaccinerade inte direkt köar utanför vaccinationsmottagningarna. Epidemiologer fruktar att många tycks tänka att faran är över. Ja, det oroar mig. Det finns fortfarande en hel del potential för död och elände i den här pandemin. Stefan Fors har räknat på hur illa det kan bli om inte takten i vaccinationerna ökar ordentligt. För sedan en tid stiger kurvan knappt märkbart uppåt. Det gick lite sakta i början när det inte fanns tillgång till vaccin, sen drog det iväg. Och sen har vi då extrapolerat den och tänkt att den fortsätter växa i samma takt som den växer, har växt på den senaste tiden. Och då ökar det lite grann fram till sommaren, men inte så jättemycket. Och det är det som är själva orosmomentet egentligen? Precis. Just att det har stagnerat sådär. Om inte det blir bättre, vad är det vi kan råka ut för om det går riktigt illa? Ja, då har vi en stor grupp ovaccinerade och som inte varit sjuka tidigare. Och då räknar vi med att om de som inte är vaccinerade och inte tidigare sjuka smittas, då kan vi tala om så många som 5400 dödsfall i landet. Är det redan i vinter det kan bli så många som 5400 döda? På kort sikt är det inte speciellt realistiskt. Det kräver en hög smittspridning. Men på längre sikt så är det inte så orealistiskt. I och med att det är ett väldigt smittsamt virus och vi har en stor oskyddad del av befolkningen. Det må vara ett värsta scenario som både förutsätter att vaccinationsviljan inte ökar och att smittspridningen samtidigt tar fart på allvar. Men går det så illa kan det alltså innebära 5400 döda innan sommaren. Fler än 21 000 sjukhusvårdade och minst 2200 av dem i behov av intensivvård. Vi har kikat lite på Portugal där man har varit mer framgångsrik med vaccinationstekniken och vaccinerat 87% av hela befolkningen. Och skulle vi lyckas uppnå det i Sverige, då skulle vi undgå 4/5 av de här dödsfallen vi räknar på. På dagens presskonferens hoppades Anders Tegnell att kraven på vaccinationsbevis ska öka vaccinationsviljan. Det finns en stor anledning i många länder till att just införa krav på vaccinationsbevis är ju faktiskt att också öka incitamenten att bli vaccinerad. Man innebär ju en större risk som ovaccinerad, både för sig själv och sin omgivning. Och då så har vi nu med oss Magnus Gislén, professor och överläkare på infektionskliniken på Sahlgrenska universitetssjukhuset. Magnus Gislén, jag hoppas att du ska dyka upp där. Där är du. Hur ser du på att 1,2 miljoner svenskar inte har tagit den första dosen och drygt 1,5 miljoner svenskar inte är fullvaccinerade? Vi vet ju att vaccination är den absolut mest effektiva sättet att minska risken för svår sjukdom och död i covid-19. Så det är klart att det är önskvärt att klart fler blir vaccinerade. Mm. Men att då vaccinationstakten håller på att stanna av, vad får det för konsekvenser?
Nej, det får de konsekvenserna att en del av de här kommer att bli svårt sjuka, en del kommer att avlida. Och det har, vaccination har ytterligare en effekt, och det är ju det att det dämpar smittspridningen. Och det är klart, kan man ha en lägre smittspridning i samhället så skyddar man också dem. Det blir en ganska stor grupp som inte svarar bra på vaccinationen på grund av till exempel att man har immunbristsjukdomar, man äter vissa läkemedel eller blodsjukdomar. Och så man kan bli svårt sjuk även om man då är fullvaccinerad. Och det är klart att om man har en lägre smittspridning så skyddas de här personerna också. Vilket är en annan viktig fördel med att fler vaccinerar sig. Och det här scenariot som Region Stockholm har skissat på, att över 5 000 kan dö. Vad tänker du om det? Är det överdrivet? Ja, precis som sades här, på kort sikt är det nog väldigt otroligt. Men det är klart att alla som inte är vaccinerade löper en risk att få en svår sjukdom. Så att på lång sikt så visst kan man tänka sig det. Vi ser ju nu att smittspridningen den ökar så sakta. Vilka är det som sprider smittan? Ja, den ökar långsamt i Sverige som tur är än så länge. Och de som sprider smittan till stor del är ju ovaccinerade. Mycket i någon slags medelåldern framförallt nu, och stora grupper som inte är vaccinerade. Så att det är de som absolut sprider smittan till stor del som just nu. Finns det andra grupper som sprider smitta? Jag tänker på barnen. Ja, delvis också. Och det är, liksom, det är många delar. Det är inte så att det är bara en grupp. Utan det är, och framförallt, men framförallt är det som är kännetecknande och det som är gemensamt är ju att man inte är vaccinerad. Nu hoppas ju då Folkhälsomyndigheten att det här med vaccinationsbevis, covidbevis, ska ge någon sorts effekt. Och du träffar ju människor som inte har vaccinerat sig. Vad tror du? Kommer det funka? Ja, jag tycker det är en väldigt bra åtgärd att införa det. Och precis som har sagts också, det är ett första steg. Och det är klart att det är lättare när man har tagit det här första steget att ta andra steget också. Kanske använda det även i andra sammanhang om smittspridningen ökar. Så att det tror jag, för det finns olika skäl till varför man inte väljer att vaccinera sig. Vissa är väldigt övertygade och kommer nog inte göra det oavsett så att säga, incitamenten. Medan andra är bara lite tveksamma eller kanske inte riktigt har orkat ta sig dit. Eller man tänker, det drabbar inte mig. Och, och där kan man absolut tänka sig att man då faktiskt att öka viljan för att vaccinera sig. Så när du har argumenterat eller pratat med patienter, har du fått folk att ändra sig? Ja, och sen vi kan ju säga de som kommer in till sjukhus, många är, de flesta är ju ovaccinerade och som är svårt sjuka och ligger och kämpar med en svår sjukdom. Och jag kan säga, de flesta är ju extremt ångerfulla när man väl börjar tillfriskna igen och tyckte att det var ett väldigt dåligt beslut man hade tagit då. Så att visst ändrar sig människor och även de med argumentation, många som då innan har blivit svårt sjuka faktiskt liksom inte har några riktigt goda skäl till att avstå vaccination. Jag vet att du tycker att det är otroligt viktigt att vi kommer igång ordentligt nu med tredje dosen. Och man är igång med de sköra, med äldre. Vilka grupper måste man skynda på med nu, menar du? Ja, det är den viktigaste gruppen. Och där är det ju långt ifrån så att vi har nått alla. Och där tycker jag man borde absolut kunna snabba på det så att fler av de där sköra som är över 80 år och även de över 65 år faktiskt får sin tredje dos. Nästa grupp som är viktig tycker jag, det är ju sjukvårdspersonal som vaccineras väldigt tidigt i pandemin. Och det är på akutmottagningar, intensivvårdsmottagningar, infektionskliniker. Att man där också får en tredje dos. Och sen får man gå neråt i åldrarna så att man får ett bättre och bättre skydd i befolkningen. Magnus Wislén, tack så väldigt mycket för att du var med i Aktuellt ikväll. Tack. Så till beskedet att Cementas tillstånd att bryta kalk på Gotland förlängs fram till den sista december 2022. Beslutet det har fattats av regeringen, men kritiker flaggar för att det kommer att överklagas. Förra året fick Cementa tillstånd att fortsätta med sin kalkstensbrytning i Slite på Gotland. Men efter överklagan från myndigheter och privatpersoner av oro för grundvattnet beslöt Mark- och miljööverdomstolen i somras att inte förlänga tillståndet. Företagets undersökningar ansågs för bristfälliga för att användas för beslutsunderlag. Ett dråpslag för hela byggbranschen där 3/4 av all betong är beroende av Slites kalkbrytning. Över 150 000 jobb skulle äventyras. Något som regeringen nu vill undvika. Vi gör detta för Sveriges skull. Vi gör det för att inte bostadsbyggande
infrastrukturbyggande, delar av industrin ska behöva stå stilla i brist på cement. Och därav efterföljande varsel av löntagare helt i onödan. Det är beklagligt att man ger ett tillstånd på det här viset. För det är ett exceptionellt undantag från vad alla andra måste efterleva i Sverige. Det är ett frikort ifrån miljölagarna. Och det är också problematiskt ur grundlagssynvinkel det här. Och det handlar inte bara om vattnet på Gotland och den känsliga naturen som finns där. Utan det handlar också om vårt rättssystem och tilltro till det. Och i studion nu Kristina Lagerström, ekonomikommentator här på SVT. Vad innebär det här beslutet? Ja, det innebär ju att Cementa vann på kort sikt ska ju då sägas. Men de får ju alltså bryta kalk nu trots att de inte egentligen hade laglig rätt till det enligt miljölagarna som de ska följa. Men innebär det här då att regeringen sätter sig över miljöbalken? Det beror på hur man ser det. Nu får ju Cementa bryta den här kalken fastän de inte fick det här tillståndet som de behövde för att göra det nu när det gamla löpte ut. Så i praktiken så sätter man sig över miljölagen för Cementas skull. Men sen så finns det ju möjlighet i lagen att stifta en sån här undantagslag om det är speciellt viktigt för landet. Och här har ju då regeringen lyssnat på Cementa och på byggbranschen som vi såg i inslaget och bedömt att det här är så viktigt så att vi måste få till det här undantaget och driva igenom att det blir en sån lag. Men lagrådet har ju varit väldigt kritiskt till det här och de menar ju att det till och med kan strida mot grundlagen att alltså stifta en lag som gäller ett specifikt företag så här. Och nu så ska det ju överklagas, det hörde vi Naturskyddsföreningen sa. Vad kommer hända härnäst? Vad är nästa steg? Ja, alltså det är klart att det kan stoppas igen ganska snart om domstolen bestämmer sig för att göra det i väntan på ett sånt här avgörande. Men även om Cementa får fortsätta så är det ju bara drygt ett år. Och det är ju alldeles för kort tid för att få till en ny sån här ansökan om ett långsiktigt tillstånd. Och regeringen verkar ju mena att det här året nu, det är egentligen främst till för att Cementas kunder ska se sig om efter andra leverantörer så att inte hela Sveriges eller stora delar av Sveriges byggindustri är beroende av ett enda företag. För att regeringen vill ju inte hamna i den här situationen igen kan man föreställa sig. Tack så mycket för den analysen, Kristina Lagerström. Ännu en man begärs häktad för grovt spioneri kan SVT avslöja. Mannen är bror till en högt uppsatte chef på en myndighet som sedan tidigare suttit häktad och nu är misstänkt för samma brott. Den första mannen har tidigare arbetat för Säpo och Försvarsmakten och spioneriet ska ha pågått i över 10 år enligt åklagarens häktningsframställan. Brodern arbetar i den privata sektorn. Idag föll domen mot en 22-årige man som sköt ihjäl en 44-årig man i Hjällbo i Göteborg i maj i år. 22-åringen döms till livstidsfängelse. Dödsskjutningen inträffade 2 dagar efter uppmärksammade upploppet på torget i Hjällbo. Mordet bedöms som särskilt hänsynslöst då det inträffade dagtid på allmän plats där många människor vistades. Trots att behovet av poliser ökar så står nästan hälften av de drygt 1000 platser som finns på landets polisutbildningar tomma inför terminstarten i januari. Förra veckan så hade 570 personer antagits till utbildningen, det rapporterar Sveriges Radios ekoredaktion. Enligt polismyndigheten så fortsätter antagningsprocessen fram till och med januari. Nu till turerna kring Römosseskolan i Göteborg som Skolinspektionen ville stänga från och med imorgon. Men där kammarrätten igår beslutade att skolan får fortsätta att hålla öppet i väntan på att saken avgörs i domstol. Römosseskolan har ju i flera år fått återkommande kritik för olika brister som till exempel könssegregering och bönestunder som inte upplevs som frivilliga. Och vartefter man fått kritik så har också skolan vidtagit åtgärder. Men hur många gånger ska man kunna bryta mot skollagen och ändå få fortsätta?
Det var inte förrän det uppdagades att skolans tidigare rektor misstänktes för att ha förskingrat skolans pengar som Skolinspektionen fattade beslut om stängning. Vi ska strax prata med utbildningsministern om det, men först en bakgrund. Römosseskolan, som egentligen är tre skolor, har upprepade gånger kritiserats av Skolinspektionen. Bland annat har skolan, som har muslimsk profil, skilt pojkar och flickor åt i vissa ämnen under de 22 år som skolan funnits. Utifrån de uppgifter vi har fått så har man tillämpat någon typ av könsseparerad undervisning på den här skolan under lång tid, ja. Men det är inte det som gjort att skolan förlorat sitt tillstånd. Nu i höst har den före detta rektorn åtalats för grova ekobrott. Enligt åklagaren ska han ha slussat 13 miljoner kronor från skolan, både till sig själv och till organisationer i Somalia. I grunden så handlar förskingringsbrottet om att skolledaren då har använt de kommunala bidragen för skolverksamheten till helt andra ändamål. Han har plockat dem ur skolverksamheten och skickat dem vidare. Rektorn, som tidigare var riksdagsman för Moderaterna, nekar till brott. Samtidigt har Skolinspektionen undersökt föreningen som driver skolan och funnit att fyra av de fem som sitter i styrelsen är olämpliga för att driva skolverksamhet. Det är frågan om lämplighet, om de personerna som sitter i styrelsen idag, om de uppfyller kravet på lämplighet. Och det har ju prövningen visat att de inte gör. Skolinspektionen drog in tillståndet, men ägarna protesterade och i väntan på att frågan avgörs av förvaltningsrätten är skolan fortsatt öppen. Flera av de personer som Skolinspektionen ansåg olämpliga har samtidigt nu i höst varit med och startat en annan skola i Rågsved i Stockholm. Tillstånd fanns sedan tidigare. Skolinspektionen utreder nu också det fallet och under tiden håller skolan öppet. Jag tycker att det är otroligt allvarligt att man inte bara har stängt ner Römosseskolan efter allt som har varit. Och inte tillåtit naturligtvis samma personer att starta en ny skola. Men det är ju olika huvudmän. Skolan i Göteborg har en huvudman och skolan här i Stockholm har en annan huvudman. Vilket innebär att vi måste pröva skolan i Stockholm självständigt. Sen har de bedömts som olämpliga individer i styrelsen, har bedömts som olämpliga. Och det är ju självklart att de är olämpliga även i Stockholm. Men det gör ju inte att vi kan då slå till och stänga, utan vi måste ju göra en prövning av hela styrelsen och följa de regelverk som vi har att följa när vi gör de här prövningarna. Det här jag tror låter lite konstigt för många, det faktum att man får öppna en skola. Ja. Sen kontrolleras det. Ja. Men det är ju på grund av att det är ett gammalt tillstånd. Och då är det så att regelverket tillåter inte oss att vi drar tillbaka tillståndet när man inte har aktivitet. Utan då ligger tillståndet vilande. Så vi har alltså inte möjlighet, om en skolverksamhet stänger ner, att återkalla det tillståndet. Hur tror du kommer sig då att man inte har agerat tidigare? Ja, det måste man ju fråga Anna Ekström, som ändå har varit minister nu i 7 år och haft möjligheter att se till så att man använder den lagtext som finns. Ja, SVT har sökt men inte fått kontakt med huvudmännen bakom de aktuella skolorna. Och vi ska också tillägga att flera av de ifrågasatta styrelsemedlemmarna bakom skolan i Rågsved i Stockholm har avsagt sig sina uppdrag. Och då säger vi välkommen till utbildningsminister Anna Ekström. Tack så mycket. Ja, det är flera turer här, men om vi börjar med det som Kristina Axén Olin sa här sist i inslaget. Hur är det möjligt att en skola kan få återkommande brister år efter år och så kan man inte stänga den skolan? Varför är det så? Nej, jag tycker inte att det ska vara så. Och just därför så har regeringen lagt på riksdagens bord ett förslag som innebär att Skolinspektionen lättare och snabbare ska kunna stänga skolor som har stora och återkommande brister. Det förslaget det är lagt på riksdagens bord och jag förväntar mig att riksdagen kommer att agera på det. Men Kristina Axén Olin, hon menar också att ni hade kunnat använt er av den lagen som finns nu. Att du kunde ha med regleringsbrev styrt om så att man hade kunnat stoppa de här skolorna. Vad säger du om den kritiken? Ja, det låter som en okunnig kritik. Det finns inga möjligheter att via ett regleringsbrev gå längre än vad lagstiftningen medger. Och den lagstiftning som har medgett att Römosseskolan och andra skolor har kunnat öppna och bedriva sin verksamhet,
Det är den lagstiftningen som vi har haft sedan 2011 när alliansregeringen såg till att den blev till. Min regering har ändrat på den lagstiftningen. Först med ägar- och ledningsprövning och nu så har vi gått till riksdagen med ett förslag som innebär att stora återkommande brister, de ska Skolinspektionen lättare och snabbare kunna stänga på. Och dessutom så innehåller det nya lagförslaget som ligger på riksdagens bord att ett gammalt tillstånd inte ska kunna användas hur som helst. Mm. Men om du nu tyckte att den förra lagen då var bristfällig, inte tillräckligt skarp, varför har ni inte ändrat det nu på 7 år? Vi har ändrat lagstiftningen. Regeringen gick till riksdagen med en lagskärpning 2019. Och den lagskärpningen var ju den som låg till grund för att flera skolor, inklusive nu Römosseskolan, har stängts ner av Skolinspektionen. Ja, men det handlar ju om ledningen. Om vi stannar kvar vid den här andra, så ni tycker att den här lagen som ska, den som ni har ett lagförslag på, att man ska kunna stänga av efter brister i skolan, tycker ni var för slapp den förra. Varför har ni inte ändrat den? Ja, vi började med att regeringen började med att ändra och skärpa de regler som finns om ägar- och ledningsprövning. Och min bedömning är att det var nödvändigt. Det var alldeles för enkelt att få starta en skola utan att ha rent mjöl i påsen, utan att ha kunskap och kompetens. Det var en väldigt nödvändig ändring och den genomfördes 2019. Nu har regeringen lagt på riksdagens bord nästa förslag till skärpning av regelverket. För mig är det uppenbart menar du, att regelverket får jag bara stoppa det där? Menar du att ni inte haft tid att göra det här tidigare eller vad då? För att du pratar om 2019 här och att det nu kommer ett lagförslag om det andra. Det är ganska många år där. Ja, regeringen har vidtagit väldigt många åtgärder när det gäller skolan. Vi har stött sett till att det kommer resurser till skolor så att man kan jobba med de brister som kan finnas. Vi har sett till att, att vi har skärpt ägar- och ledningsprövningen. Och nu kommer det här steget. Vi ska gå till det här med ägar- och ledningsprövning. För att det är ju så att många skolor har stängts ner tack vare den lagen. Bland annat då Römosseskolan här. Men då kunde ju de starta den här personen med koppling till den här skolan, starta en ny skola igen. Det verkar inte som den här lagen är tillräckligt vass då? Nej, min bedömning, och det var ju därför som regeringen då gick till riksdagen i oktober med det nya lagförslaget, det är att det behövs ytterligare skärpningar. Och skälet till att regeringen har gjort den bedömningen är ju att vi har sett att den här ägar- och ledningsprövningslagen så att säga inte har räckt till för att stävja de missförhållanden som har försiggått i skolorna. Och hela orsaken till att regeringen då gick till riksdagen med den nya lagskärpningen, det var ju att vi bedömde att det räckte inte. Det behövdes ännu tuffare regler för att Skolinspektionen ska kunna ta itu med skolor som har stora återkommande brister. Och dessutom så hade vi ju identifierat det problem som har varit uppe här i reportaget, nämligen att ett gammalt tillstånd kan återuppväckas och användas utan särskilt stora begränsningar. Och det är ju en regel som föreslås ändras i den proposition som nu ligger på riksdagens bord, där jag förväntar mig att riksdagens ledamöter kommer att agera. På senare tid så har Skolinspektionen då stängt en del skolor där Säpo har sett att det är risk att barn radikaliseras. Och jag tror att många finner det lite stötande att sådana skolor har kunnat bedriva verksamhet i Sverige. Alltså, kommer den nya lagstiftningen räcka, inte bara för att stänga de här skolorna, utan för att de aldrig ska öppnas överhuvudtaget? Ja, nu blir det lite tekniskt här, men eftersom jag sitter i en övergångsregering så får jag faktiskt inte uttala mig om framtiden. Men jag kan, åtminstone om jag talar för det socialdemokratiska partiet, säga att vi kommer ju inte att nöja oss med annat än att den här lagen tillämpas på ett sådant sätt så att barn och elever i Sverige får en trygg och säker skolgång. Och att barn och elever går i skolor där som leds av personer och drivs av personer med rent mjöl i påsen, men som också inte får fortsätta om det är så att verksamheten inte håller måttet. Mm. Men hur ska Skolinspektionen kunna veta om människor tänker förskingra pengar till Somalia eller radikalisera barn efter att de har fått sitt tillstånd? Och där är ju ägar- och ledningsprövningen väldigt viktig. Den ska säkerställa att de personer som driver skolan har tillräcklig kunskap och kompetens och inte har, så att säga, lik i garderoben. Men det är också viktigt att Skolinspektionen har muskler att agera om det skulle visa sig att skolor inte håller måttet. Sen är det, om jag får gå tillbaka till min roll som socialdemokrat,
så vill jag påminna om det som Magdalena Andersson sa vid den socialdemokratiska partikongressen för bara några veckor sedan. Hur viktigt det är att samhället återtar kontrollen över skolor. Det är någonting som för oss socialdemokrater i alla fall är väldigt viktigt. Vad menar du med det? Ja, att vi ser i de här i många fall att i Sverige så har vi en sen ett antal år tillbaka en skola där det är väl, jämfört med andra länder väldigt lätt att starta skolor. Och därför vi får lägga stora resurser på att kontrollera och följa upp de skolorna. Vi socialdemokrater, vi vill ju att det ska bli att det ska vara tuffare och tydligare krav för vilka som får starta skolor. Vi ser gärna friskolor i Sverige, men vi vill ju inte se skolor som finns där för att till exempel använda barnens pengar som borde gå till undervisning till saker som vi inte vill se svenska skolpengar gå till. Mm, det tror jag att flera partier håller med om också. Anna Ekström, stort tack för att du kom till Aktuellt. Tack. Så till Kina, där en av landets största sportstjärnor har försvunnit. Tennisproffset Peng Shuai har inte synts till sedan hon pekade ut en av landets tidigare högsta ledare för sexövergrepp. Och det här var för 2 veckor sedan. Och händelsen den engagerar världstennisens största stjärnor som oroar sig för vad som kan ha hänt. Var har kinesiska tennisstjärnan Peng Shuai tagit vägen? Frågan ställer sig nu hela tennisvärlden. En lång rad världstennisstjärnor efterlyser sin kollega, däribland världsettan Novak Djokovic. Honestly, it's shocking, you know, that she's missing. I mean, more so that it's someone that I've seen on the tour in the previous years quite a few times. So, I mean, it's not much more to say than hope that she'll be found, that you know, that she's okay. And you know, I can imagine just how her family feels, you know, that she's missing. Peng Shuai, en av Kinas största sportstjärnor, har inte synts till sedan hon tidigare i månaden anklagat landets förre vicepremiärminister Chang Jae-li för att ha tvingat henne till sex. Igår kväll publicerade kinesisk statsmedia ett mejl som påstås vara skrivet av Peng. Där står att hon mår bra och att sexanklagelserna är falska. Men mejlets äkthet ifrågasätts av Damtennisförbundets ordförande Steve Simon. Han skriver att det här snarare fått hans oro att växa över vad som hänt henne. Kinesiska UD fick flera frågor om den saknade tennisspelaren under dagens presskonferens. Can you tell us anything about where Peng Shuai is? Is she in Beijing? Is she free to move around, or is she under the supervision of authorities? Also, is the foreign ministry concerned that this case would affect China's image, especially in the run-up to the Beijing Winter Olympics? Thank you. 还有关于彭帅的问题吗？ 请你们一并提问。 我的答案很简单， 这不是外交问题。 I Kina har en rad personer som på olika sätt kritiserat makten försvunnit under perioder. Tech-entreprenören Jack Ma, som grundat Alibaba, och kinesisk-svenska bokförläggaren Gui Minhai är två fall som väckt stor uppmärksamhet i omvärlden. Ja, välkommen Johan Esk, sportkrönikör på Dagens Nyheter. Tackar. Alltså VTA ger sig in i den här historien. Hur anmärkningsvärt är det? Nej, det är ju fullständigt osannolikt. Jag har aldrig talat om, tror jag, att en idrottsorganisation så här går in i en idrottspolitisk fråga och inte bara efterlyser en stjärna, utan också ganska tydligt anklagar en diktatur för att ljuga via sin statskontrollerade då tv-kanal. Mm, vi såg ju en talesperson där för den kinesiska regimen. Hur tror du att det här påverkar att VTA faktiskt går in och sätter någon sorts press på Kina? Ja, men det måste du göra, för att VTA får väl som alla andra normalt funtade människor rent kalla kårar när man ser det där. Att det är ju en människa, ingen, de tar ju inte i problemet. De vill ju inte svara på frågor, och de går ut med ett meddelande att
där någon skriver att jag mår bra fast ingen tror att det är hon som har skrivit att jag mår bra. Så den här stjärnan är ju bara försvunnen då efter att ha gått ut och anklagat då en högt uppsatt politiker för sexuella övergrepp. Mm. Men alltså, hur obekvämt tror du det är för den kinesiska regimen? Bryr de sig? Alltså det kommer ju som en fruktansvärt olämplig sak inför Peking-OS som är om bara några veckor känns det. Det är ju någon gång i början av februari vi ska dit och jag ska dit som och bevaka det. Och jag känner mig redan innan obehag för att åka dit. Dels för att, man kommer inte kunna röra sig fritt och med covid-reglerna så blir det ännu värre. Den här bubblan kommer ju vara hermetiskt tillsluten så att göra att normalt journalistiskt jobb där borta, det kommer inte vara möjligt. Mm. Men nu OS i Peking står för dörren, sen har vi VM i fotbolls-VM i Qatar. Men de aktiva, de åker dit ändå och sådär, trots att de tycker att de här regimerna bryter mot mänskliga rättigheter och det känns obehagligt och allt för det. Finns det något motstånd mot det? Det gör det absolut. De har ju tyvärr inte så mycket val. Visst, de kan bojkotta väg att åka dit, men det är lite deras jobb, det är där de tjänar sitt levebröd på. Och den här typen av sportswashing, att diktaturer använder mästerskap för att putsa sin image, det har ju pågått ända som man säger 36 under Nazi-Tyskland. Det nya nu det är ju att fler och fler stjärnor pratar om det här negativa och där vi är nu det är ju liksom någon slags vad ska man säga, resultatet av väldigt, väldigt många dåliga beslut från 15-20 år sedan, 10 år sedan också, när mästerskap hamnade i alldeles, alldeles felaktiga länder. Och just det här Pekingfallet var att det var nästan ingen annan som sökte. Mm. Men du, som du är inne på, att folk faktiskt säger vad de tänker och tycker, fler och fler idrottare. Hur kan det påverka? Ja, det blir faktiskt nästan den mest spännande känslan inför OS i Peking. För att OS, Internationella olympiska kommittén, har luckrat upp sina regler om hur idrottare får uttrycka sig. Kommer de våga göra det på plats i Kina? Det blir väldigt, väldigt spännande. Vi har ju en sån som svensken Sebastian Samuelsson, skidskytten, som ju är väldigt tydlig med att han absolut helst skulle vilja tävla någon annanstans. Mm. Du, ett annat exempel på när idrottare reagerar, det är ju den här knäböjningen i USA som stödjer då Black Lives Matter-rörelsen. Har den fått någon effekt? Det tror jag, men det intressanta med den blev ju väldigt stark politisk kraft, men det hade den inte blivit om inte de stora multinationella företagen som pumpar in massor med pengar i sporten. I det här fallet var det skolföretag som hakade på där och stöttade Copernic och då blev det stort. Då kunde proffsligorna säga att det är okej för de slog ju ner mot det där först. Så att de som pumpar in pengar i sporten, de har ju ett väldigt stort ansvar. Men där är det ju också då företag från diktaturer som vill syna för att putsa sin image. Så att idrotten, det är väldigt mycket politik men det är ännu mer pengar. Du pratade om att det fanns inga alternativ till Peking. Det var ingen som ville ha dem. Nej, det var Kazakstan eller Kina. Det var pest eller kolera. Ja, och så är det sportswashing också. Alltså, hur kommer det bli framöver då? Nej, men det går lite åt rätt håll. Om man tittar på var OS, både vinter-OS och de stora fotbollsmästerskapen framöver ska hamna så är det mer i bättre demokratier. Så att idrottsvärlden har väl lärt sig någonting i alla fall. Vi är i slutet på en mörk period kan man säga. Det känns lite så för vi hoppas. Mm. Johan Esk, det här var jättespännande. Stort tack för att du kom till Aktuellt. Verkligen, tack. Ja, kulturnyheterna. Gänget är på plats och nu kör vi, eller? Här är kulturnyheterna som börjar med Stora journalistpriset som delades ut ikväll. Årets berättare blev P1-journalisterna Randi Mosseke-Norheim, Magnus Arvidsson och Thomas Kanger för dokumentären Vipeholmsanstalten. Årets förnyare, Breakit-medarbetarna Stefan Lundell och Deka Abakur för satsningen Shift. Så har vi årets avslöjande, det blev DNs artikelserie om adoption. Barn till varje pris av Alexander Mahmoud, Josefin Sköld och Patrik Lundberg. Årets röst, SVT-journalisten Diamant Salihu för sin rapportering om gängkriminaliteten. Vi har många människor som känner att de är väldigt avlägsna från det här samhället som vi befinner oss i nu. Som inte tycker att deras barns liv är värda någonting. Som känner att många har svikit dem. Och jag är glad att så många har valt att prata med mig så att man kan nyansera de här
de här livsödena och sätta det i ett sammanhang där fler människor kan ta till sig och bry sig om det som har hänt. Och Lukas Bonniers stora pris som belönar en långvarig och fortgående journalistisk yrkesprestation gick i år till Aftonbladets Peter Kadhammar. Nu byter vi ämne. Han var 5 år när han fick sin första roll och nu 13 år senare får han sin första stora utmärkelse. Skådespelaren Edvin Ryding får priset Rising Star på Stockholm Filmfestival som pågår just nu för sin roll i tv-serien Young Royals. Hilska kommer hjälpa dig att komma in i rutiner och få rätt umgänge. Sluta! Vad betyder det här priset för dig? Nej, men det är fint att få liksom ett erkännande. Det är första gången som jag personligen får den typen av erkännande som skådespelare. Då har jag då liksom hållit på i 13 år. Det brukar inte vara så vanligt för barnskådespelare att få det. Liksom. Så det känns... jag är superglad. Nej. Kolla. Börja med de här. Det dyker upp liksom nya jobberbjudanden och lite mer internationella samtal förs, vilket är superkul. Är det något som du kan berätta? Nej, tyvärr. Jag vill fortsätta med det här så länge som möjligt och ha liksom en hållbar karriär. Sen vill jag ju såklart jobba utomlands, det är ett delmål. Liksom. Men det behöver inte heller betyda Hollywood. Alltså, det finns jättemånga länder som har otroligt bra, bra filmindustrier och gör bra film. Så att, ja, jag vill bara göra så mycket som möjligt. Har du någon favoritregissör? Oj, jag har ett gäng som jag tycker väldigt mycket om. Nu senast har jag fastnat mycket på Wes Anderson. Han är grym. Så har jag väldigt tur för att jobba med honom. Då. Hur pressad känner du dig då när det flyger hit folk från hela världen för att träffa just dig? Men det är lite press. Jag blir mest så här orolig. Folk, det är också så här, folk vill att jag skriver ner små citat och ord här på deras anteckningsblock för att de ska tatuera in det. Vilket är helt sjukt. Och jag är väldigt noga med att varje gång säga så här, är du säker? Du vet att det är permanent. Men de insisterar på att göra det. Mer film om lite stund i Kulturnyheterna, men nu litteratur. En av Sydamerikas mest hyllade författare på senare år är colombianska Pilar Quintana. Och nu introduceras hennes författarskap på svenska. Pilar Quintana, född 1972, debuterade 2003 och har skrivit 5 romaner. Hennes mest kända är La Perra, The Bitch i engelsk översättning. Nominerades till amerikanska National Book Award för översatt litteratur och vann brittiska Pennpriset 2020. Nu kommer boken på svenska med titeln Tiken i översättning av Anna-Karin Thorburn. En kort roman, drygt 100 sidor, som dryper av sorg, vemod och ilska. 40-åriga Damaris bor i en liten fattig by vid Colombias Stilla havskust med sin man. Deras relation är svårt sargad av deras barnlöshet. Och Damaris skaffar en nyfödd liten valp som får namnet hon ville ge sin dotter. Men hunden rymmer gång på gång ut i djungeln. Och Damaris går genom den täta vegetationen, genom tidvatten och oväder för att hitta henne. Samtidigt minns hon sin uppväxt, där en stor olycka fortfarande är som ett hål inom henne. Imorgon har Jane Campions westerndrama The Power of the Dog biopremiär. Handlar om den karismatiska ranchägaren Phil som skrämmer alla runt omkring honom. Tills en dag då undangömda hemligheter kommer upp till ytan. Och vår kritiker gillar vad han ser. Jane Campion har gjort en karriär av att lägga machomannen under lupp. Och Benedict Cumberbatch, han spelar ut den här giftigheten med hull och hår, med kropp
och själ. Gentlemen, look, see, that's what you do with the cloth. It's really just for wine drips. Oh, you got that, boys. Only for the drip. Men så är också den här rollen oerhört välskriven och dynamisk. För Phil, visst, han är en mobbartyp, men det här är en strategi som han har varit tvungen att ta till för att överleva i den här väldigt trånga rollen som han har. Kirsten Dunst, hon är bra som vanligt, men den här gången så är hennes roll kanske lite mer av en katalysator. Mer en orsak än verkan, om man säger så. Guess this is it. Det här är en levande berättelse om en brytningstid full av små och stora konflikter. Inte minst då när det gäller det gamla mot det nya. Och det gäller ju allt från färdmedel till just mansidealet. Och slutet, det är smått genialt. Ett smått genialt slut som man kan se på bio från och med imorgon när The Power of the Dog har premiär. Fler nyheter på sajten svt.se/kultur, bland annat mycket mer om Stora journalistpriset som alltså delades ut ikväll. Vi sätter punkt nu och lämnar över till Aktuellt. Välkomna tillbaka. Ja, vi tackar för det, Hannes, och nu är det väder, va? Så är det, och det ska bli kallare. Är det så i hela landet, eller? Ja, det kommer att vara det. Redan till helgen så är det faktiskt kallluften som börjar ta över allt mer. Och sen i nästa vecka, ja, då är det mestadels kallluft i hela landet, även för landets södra delar. Och även om kallluften kommer att vara mest uttalad i norr, så är det väl kanske förändringen i söder som är den mest märkbara. Och närmaste dygnen då så ser vi ju än så länge då hur mildluften ligger över Sydsverige. Men den här gränsen kommer att förskjutas sakta söderut och under helgen, och redan till natten mot måndag så är det ju då kallluft i hela landet. Sen tillfälligt i början av nästa vecka, förmodligen mest under tisdagsdygnet, tillfälligt då lite mildluft igen i söder innan kallluften på allvar tar över. Och den här animeringen slutar onsdag kväll, för sen är det inte så mycket vits att visa att det fortsätter att vara blått i hela landet veckan ut, ända fram till första advent just, som är nästa helg. Men om vi tar det från början, så har vi nu i natt ett snöfall som är på väg in över landets mellersta delar. Imorgon bitti så har det börjat nå in, och i sydkanten så kan det också vara lite regninslag i det hela. Det är framförallt mellersta Norrland som berörs av det här snöfallet under dagen, och de mesta mängderna hamnar i fjälltrakterna. I söder inledningsvis mycket moln med efterhand spricker upp, först i Svealand, efterhand även i Götaland. Och framförallt i Götaland riktigt blåsigt med hårda vindbyar på de flesta håll. Lite klart och ett par minusgrader längst i norr, och blåsigt efterhand också i fjällkedjan, framförallt Härjedals och södra Jämtlandsfjällen under eftermiddagen kvällen. När snöandet ganska snabbt drar vidare neråt sydost, så tilltar nordvästvinden i alla fall tillfälligt då på Karlfjället med kraftiga vindar och i kombination då med snöfall. Samtidigt fortsätter det med snöbyar vidare upp över fjällkedjan, och det läget består under lördagen då det är lite kallare luft som börjar sippra ner norrifrån. Lite varierad molnighet samman med det öster om fjällen med mest uppehåll. I söder så har vi ett smalt band med regn som berör delar av Götaland. Och det där bandet kommer att vara kvar även under söndagen. Men samtidigt då som kallare luft trycker på allt vidare söderut, så kommer det här bandet efterhand att skjutas ner åt sydost. Och då kan det bli med snöinslag ganska långt söderut då, sent på söndagen. Kan även frysa till och bli halt natten mot måndag. För måndagen inleds med mycket klart och kallt väder. Men sen då under tisdagen framförallt, snöfall drar ner åt sydost. Tillfället då kommer det in det här lite mildare i luften, så framförallt i Götaland så lär det väl slö till stor del i snö, eller i regn ska jag säga. Men efterhand då, återigen kallare luft som tar över, och i mitten och slutet av nästa vecka så är det kall luft, minusgrader långt ner i landet. Så ser det ut. Då vet vi. Tack så jättemycket, Per. Ja.
En av våra huvudnyheter ikväll. Cementa får tillstånd att bryta kalk på Gotland fram till den sista december 2022. Dessutom så har det handlat om den försvunna tennisstjärnan. Märklig historia det där. Väldigt märklig. Alltså Peng Shuai, tennisproffset som inte har synts till sedan hon pekade ut en av landets tidigare högsta ledare för sexövergrepp för 2 veckor sedan. Och hela tennisvärlden ställer nu krav på Kinas ledning att de ska komma med besked. Vi hoppas att få höra någonting snart. Verkligen. Så kanske vi kan tipsa. I morgonstudion imorgon då så är Diamant Salihu med. Han fick ju pris, Stora journalistpriset. Ja, vi är väldigt glada här. Ja. Imorgon är Aktuellt tillbaka. Hoppas ni är med oss då. God kväll. Tack.